Ja, söndag idag. Jag tänkte smacka in 5 nya träningstimmar i träningsdagboken. Planen var cykel, men man cyklar inte när det regn, det vet ju alla. Så det fick bli lite löpning. Var ute en timme nu strax. Riktiga grisben i början, men nu börjar det lätta upp sig lite. Vi får se hur länge jag orkar springa. Jag kan inte springa i 5 timmar. Det kanske blir 3,5. Sen blir det stakning, tror jag. Nu är jag toppen av Muskboberget. Ganska fint ändå här i Falun. Eller Falun. Som en gammal Falupatriot så är det ganska fint här i Borlänge. Då måste man erkänna. Riktigt fina vyer. Vi hörs. Ja, då är vi vid snickarbodarna nu då. Jag ska springa runt en liten vända här på typ 10 kilometer mot, vad heter det, Pransbodarna. Nu kommer jag tillbaka hit igen till snickarbodarna. Jag skulle säga sen att sen får vi se vart jag springer, men det blir väl kanske upp på Muskboberget igen. Jag får se vart tiden tar mig då. Inte så pigga ben uppför. Platten går väl helt okej, men jag måste slita för att hålla snittet under skamgränsen 6 minuter per kilometer. Men det är ju riktigt brötiga stigar och tuff terräng och inte så snabbt underlag då. Så att, ja, det är tufft att vara en tjockis, så det är väl bara att kämpa på. Hörs, hej. Sims färbord. Ja, här ser ni ju. Nu är jag på väg bortåt Muskboberget igen. Kört 2,30 drygt. 750 höjdmeter, 25 kilometer. Nu ska jag ta en liten gel. Men mina vattprodukter är i slut, Martin Holmstrand, så jag fick ju ta någonting annat så länge. Om jag ska kunna ta mig hem. Nej, men det känns hyfsat stabilt. Smäller i mig en gel och en energikaka nu då, så att jag inte bonkar. Det får vara nog med det nu. Vi hörs. Hej. Ja. Yeah. Klar med löpningen. 37,78 km. 3,45 timmar. 5,57 snitt för. Så jag dunkade i kapp 3 minuter sista timmen. Så jag kom under 6,00 i snitt per kilometer. Nu väntar det 1,15 stakning. Det blir roligt. Det var ju nästan sol ett tag och började spricka upp. Men nu har det börjat regna igen. Kul. Ja. 37,5 minuter rullskidor åkta. Alltså hälften av de 1,15 jag hade tänkt köra. Inte fullt så vackra vyer här som på löpningen. Men det är ju lika vacker och ståtlig herre som är här och introducerar dessa pass för er. Jag är i Bomsarvet nu. Jag är rädd för att det får lov att bli någon form av skarv. Raka vägen hem blir för kort. Helvete. Dödsoväder också. Det regnar och blåser. Jag har faktiskt haft lite medvind för en gångs skull. Men nu ska jag vända i åkriktning, så nu kommer det inte att bli medvind. Dödsmoln. Men snart är vi klara med den här 5-timmarsdagen. Det blir kul. Jag har inte hunnit svara alla. Det har varit jävla skriveri här på till mig. Jag ska svara er sen när jag är klar. Hörs, hej. Tjena. Vloggaren här. Gilla, dela, prenumerera, swipa, höger om du inte är skitfull, swisha och allt vad vi nu, alla termer vi vloggare nu slänger oss med. Jo, jag är klar med. Jo, jag har ju tränat idag. Ni kanske inte har sett någonting om det på sociala medier. Jag har försökt flyga lite under radarn med det, så att säga. Men jag har just åkt klart mitt 5 timmars tur. Det blev rullskidor nu. 21,6 km, 1,15. Alltså 5 timmar träning idag. 17 timmar de senaste 4 dagarna. 26 mil. Får jag anses som okej i alla fall. Det duger för en gammal stöt som mig. Här bor jag också förresten. Kan ni komma hit och brevbomba om ni vill. Tack för idag. Ja.
Efter några dagar med idiot mycket träning, mina mått sett, så kommer nu Alfons och min kära hund Boris och bor hos mig i några dagar. Boris, som även går under smeknamnen Boran eller Borkan eller Fittboran när han inte sköter sig, vilket är typ 3/4 av tiden, och den andra 1/4 då sover han. Men ja, jag gillar han ändå. Hur man nu än vänder och vrider på det, så är han ju ganska trevlig ändå. Så nu blir det häng med grabbarna i några dagar. Det blir trevligt det. Vi hörs. Hej.